Jag heter Rickard och jag är lärare. Nu ska jag berätta om en modell som man kan använda på alla klasser och som har med arbetsro att göra. I alla klasser som jag har haft så har det funnits elever som är duktiga på att jobba koncentrerat. De lyssnar på genomgångar, de jobbar tillsammans med andra och själv efter bästa förmåga och bidrar till att vi har en väldigt bra arbetsro i klassen. I alla klasser som jag har haft har jag också haft några elever som har svårt för det. De har inte riktigt utvecklat den förmågan till att jobba jättekoncentrerat och hålla sig på sin plats och så vidare. Jag behöver hjälpa dem mer med det. I alla klasser finns det också flera elever som är i mellanringen. Och alla ni som är här har förmågan egentligen till att jobba koncentrerat och bidra till en bra arbetsmiljö i klassrummet. Men ibland så väljer ni att haka på när någon gör något tokigt eller säger något tokigt. Och när ni väljer att haka på det, då får vi många elever här ute i ringen här ute och då blir arbetsron dålig i klassrummet. Om ni istället väljer, vilket ni har förmåga till att klara av, att hoppa in i ringen i mitten och jobba koncentrerat med det som ska göras, precis som de som redan finns i ringen i mitten gör. När ni väljer att göra så, då blir det en väldigt bra arbetsro i klassrummet. Fler lär sig mer. Jag som lärare hinner gå runt och hjälpa dem som behöver extra hjälp. Jag kan också hjälpa dem som finns kvar här ute när de inte är så många. Så det är jättebra när ni som är i mittringen bestämmer er för att hoppa in i ringen i mitten. Det har ni förmåga till att göra och då blir det riktigt, riktigt bra i klassrummet.